God kväll, god afton, buenos noches. God afton. Då har vi varit ute och rest igen och den här gången befinner vi oss på Kuba och inte bara Kuba utan vi befinner oss i Havanna. Vi har dykt igen. Igen, återigen. Ännu en gång. Vart har vi dykt, Peter? Vi har dykt i Bay of Pigs där amerikanerna försökte återta Scott och Fidel efter att de tog makten i revolutionen. Grisbukten. Grisbukten, PFBX, där amerikanerna fick bita gräset och förlora den. De misslyckades med att starta Fidel, vilket var bra. Det var väl Kennedy också, men inte jag är helt fel underrättad. Fantastisk dykning, väldigt bra korallrev, välbehållna. Det är det lite över hela världen, men det här var riktigt bra nivå. Mm. Vi hittade ju ett vrak också. Vrak i en fiskebåt. Mycket bra djurliv. Dock, att säga, instruktören var väl inte av den bättre skolan. Det fanns väl mer att ge, kan man säga. Av vikt om inte annat. Annars kubaner överlag, om man ska säga. Folk här är väldigt välutbildade och kunniga och allmänbildade. Stolta är de. Det var ett vackert folkslag. Alltså, rejäla, de ändrar inte sig, de flyttar inte sig på sig. Finns det en pizzaugn så finns det en pizzaugn som man väntar. Mm. Alla väntar, kubaner och turister, det skiter de fullständigt i. Rättvis system, ska jag säga. De är glada över det lilla. Mm. Ja, det är rätt intressant där. Vi käkade middag här tidigare med en vän som vi har lärt känna då. Och, han är kock på restaurang. Han är kock på restaurang till och med. Mm. Och så skulle vi då bjuda honom på middag och så säger han mitt under, precis innan han ska få in maten så frågar han om han inte kan få den i sin doggybag för att, är det en doggybag då för att ge till familjen? Och det kan man säga, det är ganska gripande att alltså, bjuda någon på mat och att de hellre, istället för att äta med oss, tar med... För han måste ha mat till morgon och det till säger en del liksom, hur illa folk kan ha det. Alltså. Ni förstår inte hur fattiga, alltså fattigt och tufft det är när man går in i butikerna. Det finns, okej, vi beställde kött tänkte jag. Det var en bra fin restaurang, det såg väldigt stiligt och bra och fräscht ut. Nej grabbar, det finns inget kött. Okej, tänkte jag. Jag kan ha något annat. Finns det någon pizza? Nej, det finns ingen pizza för det. Mm. Ransonen på osten till pizzan räcker inte. Ja, maten tar slut. Går man in i en matbutik här så är det är tomma hyllor och det är ganska mycket tomma hyllor. Ja. Så att det är... Ja, det har varit en upplevelse att... Eller inte en upplevelse, men alltså... Så tänk efter hemma, ni har inga problem om Facebook inte funkar eller om maten är slut. När köttet är slut så får man ta fisk. Då får man ta fisk, så är så det är inte mycket att välja. Det är bara läget. Men som sagt, de är lyckliga än oss. De har inte någon folk mycket glada och tacksamma för det lilla. Och starka och stolta individer. Alltså vi västeuropéer har mycket att lära av de här människorna. Om riktigt lycka och glädje. De har inga pengar, de är lyspanka. Men de är fan så mycket lyckliga än oss. Mm. Det kan jag säga, så är det. Ja, det vågar jag påstå också. Varje söndag så träffas familjen då och så, ja, så lagar man alla mat tillsammans. Så imorgon bitti då, så är det imorgon förmiddag då så är vi inbjudna faktiskt till vår vän då och hans familj. Ja. Ska träffa hans släkt och så vidare. Och så det ska bli spännande att se hur... Det gäller att köpa kycklingen för han har inte råd att köpa kycklingen. Han hade jobbat igår, han hade jobbat 5 månader. Då träffade han på en salsa-klubb som är Casa de la Musica. En populär med musiker i världsklass, absolut salsa världsklass. Där han hade varit schysst bjudet in från svenska kvinnor som inte hade förstånd nog och insett att den här personen tjänar inga pengar alls. Mm. Och han fick liksom, han har sparat 5 månader för att kunna gå ut på den här klubben och ändå betalar han ett pris som är en bråk av vit. Och det är rättvist. Och så ska det vara. Så sagt, en grogg där gick på 30 kronor lite drygt. Mm. Och de här svenska... De betalar en 4-5 kronor och det är jättemycket för dem. Jo, men de här svenska svenskorna bjöd inte honom de överhuvudtaget. De betalar bort sig själv. Alltså det är... Jag skäms. Riktigt pinsamt alltså. Det... Jag tror att folk kommer med bilder. Alltså. Och han köpte en öl till mig för att vi fyllde år igår. Och spontant, så en enkel människa som inte har någonting... just på en öl. Sen tog han oss till, ja vi kan säga det var en fantastisk natt. Ja, det var häftigt. Ja, inga kommentarer. Kommentarer är förlåt. Det var en av de häftigaste nattklubbarna jag har varit på. Det häftigaste kvällen i mitt liv. Alltså, ja, det måste jag säga. Skitsamma. Den här människan har liksom ingenting han ger av det han har. Och, alltså sådana saker får inte tänka på.
vi har inga problem. Vi har inga problem i Sverige. Inte någonting alls. Vi har inga problem med någonting. Det är bara liksom, det är bara tyst. Alltså, de har fem månader jobbat. Han räknar ut att vår middagsnota då, den här, vad har han jobbat 7 år för att få ihop? För att kunna spå under de pengarna. Sju år för att få ihop vår middagsnota. Helt otroligt. Men samtidigt så måste man ju säga det att Kuba är ju en kulturorgasm i dess rätta bemärkelse. Alltså det finns inte en alltså går in på ett hotell så är det musiker i världsklass. Alltså, det är... Nivån är riktigt. Det är 10 gånger vassare än Mexiko ur kulturell synpunkt, vågar jag påstå. Mm. Men de har ju samma som den här svenska musikskolan och den kommunala musikskolan. Och här är liksom det öppet för alla, det är gratis för alla. Då får du en nivå som är utöver det vanliga. Alltså, som de spelar, det är i var och annat hotell så står det en supergäng med musiker som är fantastiska. Ja, det är häftigt. Det är väldigt häftigt. Jag kan säga, jag har rest över hela världen och men det här toppar allting. Det är bara så. Jag kommer komma hit igen. Garanterat. Ja, jo. Samma här. Det är liksom... Ja. Så att med de orden, så att inte det här blir för långt och direkt. Så. Så jag hoppas ni tycker vårt klipp då från Grisbukten är häftigt. Så återkommer vi nog med ett klipp här till inom de närmaste dagarna. Buenas noches. Buenas noches.